Klart. Ett. Två. Kör. Ett Brain Game tar ledningen före tre Hardcore DK. Galopp för nummer 8 Bellissimo Face och för nummer 2 Perfect Harmony. Fram som tredje häst nummer 10 Here's Johnny Sox. Ett Brain Game, 3 Hardcore DK. Sedan är det 4 Franklin Set med 10 Here's Johnny Sox på utsidan. Sedan nummer 5 Dali Pagadi och nummer 12 Black Fire, 7 Alvin CG. Där bakom nummer 6 Västerbo Tramp. Första 500 meter efter en 16,1. Ett Brain Game leder. Fram utvändigt nu då nummer 10 Here's Johnny Sox. Som är på väg att ta över ledningen. Tredje häst är nummer 3 Hardcore DK, fjärde nummer 4 Franklin Set, fram som femte nummer 12 Black Fire. Följs i rygg av nummer 7 Alvin CG. Galopp för nummer 5 Dali Pagadi. Leder ju. Diskvalificerad nummer 5 Dali Pagadi, Peter Ahnqvist. 1000 meter runt en 13. Leder gör nummer 10 Here's Johnny Sox för ett Brain Game. Utvändigt är nu nummer 12 Blackfire som följs av 7 Alvin CG. Sedan är det 3 Hardcore DK i andras på 6 Västerbo Tramp. Invändigt där finns 4 Franklin Set. Sedan är det nummer 11 Forest Toline och 13 Federer och så avslutar 9 Arco Veggio. Ut på sista bortre långsidan då med 10 Here's Johnny Sox i ledningen. Utvändigt finns nummer 12 Blackfire. Tredje häst 1 Brain Game. Sedan är det 3 Hardcore DK och nummer 7 Alvin CG. Det är 550 meter till mål. Leder gör nummer 10 Here's Johnny Sox med 12 Blackfire närmast. Sedan är det 1 Brain Game. Fram som fjärde häst nummer 7 Alvin CG. Femte häst är nummer 3 Hardcore DK. Men det är 10. Så galopperar nummer 10 Here's Johnny Sox i ledningen. Då är det nummer 12 Blackfire med 1 Brain Game invändigt. Så kommer också 7 Alvin CG. Ett Brain Game utmanas av nummer 12 Blackfire, så kommer nummer 7 Alvin CG. Ett Brain Game före 12 Blackfire, här kommer 7 Alvin CG. Ett Brain Game alltjämt, här kommer nummer 7 Alvin CG. Det blir ett Brain Game. Diskvalificerad nummer 3 Hardcore DK.